Bien está, pues en frite del barcaro saliar hana hoclad pralinar. Hon saliar ex kilogram pralinar. Kan hon berekna vin san vi krunor me formen. Sani sardar. Also, vi har begrensning. Bor ex emelan 0,50 bora. Okay. Bor man hela kilogram pralinar måste hana sälja. För att vi är större än 0. Okay. Då har vi. V är lika med 60x. Och därmed x upphöjt till 2. Så det är med 1000. Om man ska göra om den så har vi. V är lika med x upphöjt till 2. Och därmed 60x. Så det är med 1000. Och det skulle vara större än 0. Där. Så det är den som vi ska leta efter. Så har vi x upphöjt till 2. Och därmed 60x. Så tar det med 1000. Större än 0. Och då kan vi använda PQ-formel. Om vi skulle bara tillfälligt ändra den här större än 0. Med lika med. Så kan vi använda PQ-formel. Med p är lika med 60 och q är negativ 1000. Okej? Så har vi x är lika med negativ 60 genom 2 plus minus ruten ur 60 genom 2 parentes i kvadrat så tar jag med negativ 1000. Okej? Så har vi negativ 30. Plus minus. Har vi 30 upphöjt till 2 är ju 900. Och därmed 1000. Så har vi negativ 30. Plus minus. 1900. Eller inte 1900. Jo, 1900. Ruten ur av den. Tingnan, 40,60. 60 säger vi. Okej. Så har vi x av 1. Vi är bara intresserade med positiva. Därför att vi pratar om pengar här. Så har vi negativ 30. Nej, inte pengar. Vi pratar om kilogram här. Ja. X är kilogram. Ja, just det. 43,60. Så har vi x av 1. Eller vi kan bara säga x där. Vi behöver inte x av 2. Så har vi 13,60 kilogram. Okej. Okay. Så om vi ska gå byta här nu då. Allt den här tar vi bort. Istället vad skriver vi då? Vi skriver större än, större än, större än, större än, större än. Så x är större än 13. Hela kilogram vi pratar om. Så det måste vara större än 14 kilogram. Då. Därför vi pratar om hela kilogram.